mikrofon. Tjena! Tjena på dig, vad fin du är. Ja. Och vem fan är det här? Varför jagar han? Ja, jag visste! Ja, du är så himla duktig på att köra, Rashid. Han var jävla otrevlig. Ja, du är fucking polis, vad tror du? Ja, men det ser bra ut, säger Mohammed. Bra. Vadå Mohammed? Vad heter? Vad jag heter? Ja. Jag heter Glenn. Glenn? Ja. Visste att det bara var tönt där i Grocery. Vad sa du? Jag kör emot det. Vad? Med händerna i luften. Ja. Vadå, ska du dra ner mina byxor eller? Håll för öronen, Axan då. Ja. Så knullar jag i röven. Du ska knulla din mamma i röven. Jag knullar din pappa i röven. Du ska knulla din mamma i på jag din pappa. Jag knullar din hund. Okej. Okay. Jag tror på det. Bra tänkt. Hinner jag bara springa en snabbis i köket eller? Nej, men du får göra det ändå. Nej, vad synd. Och blir rank 1, grabbar. Rank 1 i världen. Rank 1 i världen. Vad ska du din jävel? Och du då? Jag haltar lite lätt här, men ändå är till fot. Toaletten kan man spola ner. Vad fan är det? Vad fan är det som här? Är det någon som håller på att borra hål i väggen? Nej, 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 det är det inte. Borrar vi hål här? Jag kan väl få fan för pissa i fräsch. Vad gör du? Ja, jag försöker pissa. Men du måste ta ut snorren för att göra. Ja, men vad fan gör du här inne? Hoppdelisans. Det kan inte göra. Regel nummer 3. Jag ska få bära häckla MP5 på daglig basis. Regel nummer 4. Motorcykelkort. Regel nummer 5. Jag vill ha en dejso. Regel nummer 6. Jag ska få bära skottsäkerhets när jag vill. Regel nummer 7. Jag vill ha befältrycket på ryggen. Regel nummer 8. Det är lunch när jag säger det. Regel nummer 9. Det här är mitt kontor nu. Regel nummer 10. Jag ska få svara 5 om någon frågar om hörbarhet. Regel nummer 11. Jag tar aldrig förhör. Regel nummer 12. Jag skriver aldrig av rapportering. Regel nummer 13. Fitan går genom mig och inte butta. Regel nummer 14. Jag beställer utnämningsmöte. Regel nummer 15. Jag vill att alla tilltalar med min sör. Var klar då. Rashid kliver ur tjänsten en liten stund för att fixa motorcykelkortet. Den nås via telefonen slutkom. Rashid, har du lämnat in dina vapen och sånt nu? Ja. Ja, för behöver inte söka igenom det då. Ja. Ska bara på toaletten. Ja. Fan, pissar du på skåpet här eller vad? Kolla bara skåp. Pissflaska här eller? Vi mot hotellet där mot jakten. Jag hänger på sjukhuset. En fortsätter mot hotellet. Sen var det en bil till kan han sluta i hotellet. Ja. Det är inte bilfirma. Håll lite avstånd där liksom. Nej. Tryck på honom och kom emellan. Hitta bort! Rashid Larsson vid polisen. Ja. Tjena Mask. Hej på dig Rashid. Hur lär det? Ja, det är ganska bra. Precis vart du runkat i några matlådor här va?
Det får du inte göra, Mask. Nej, det får man ju inte. Men jag såg att du redan hade varit här och gjort. Ta henne, ta henne! Återvägen på Lilla Bron, mot motellhållet. Ta henne! På den här slingan, därför inte brann. Stå jävligt stilla! Jag kickade fel. Fortsätter ner riktigt mot sjukhuset. Jag skulle tackla. Jag skulle... det blir mot motellparkeringen västerut. Jag håller ner och nackar, kan du handfängsla? Kan du ta bort pistolen på mitt huvud? Jag har ingen pistol, din dumme jävel. Vad är fingrarna där bara? Vad babblar du då? Nu är mot sjukhuset. Ta bort din jävla hand. Nej, stå jävligt stilla. Vi går till vila. Bra jobbat. Kommer du sen. Hello motherfucker. Så står de två och håller, driver du eller? Asså. Jag får hjälpa av. Jag pushar. Aaaaaah! Hej Nope! Hej Nope! 89. Nice. Åh jävlar, vad är det för runda? Jag vet inte om jag ska gå def eller om jag ska bara gå... Oh my fucking... Ja. Vi börjar om igen! Ja, det är bara... Vi glömmer hela! Men jag har fått information... Där ute är det så kallt! Vem då? Kom hem! Okej. Försök på nytt! Igen. Jag blev ju skottskada. Ta tjuren vid hornet och hålla dem hårt. Det är en söndag i döda skor. Jag kommer inte hem. Ikväll. Det kommer gälla lasten. Ikväll. Om jag känner mig själv. Låt oss ta farväl. Ta farväl. Jag borde gärna och skär. Jag har tagit! Är det bara så? Ja. What the fuck? Jag börjar gana grejer nu alltså. Jag börjar ta kontroll alltså. Jävlar vad jag skänkt med om mig. Putain, vu dina bästa alltså. Putain, your prevail is so bad, you know? Fils de pute, fin. Ah, mais veille, frère. Dans ta gueule, toi. English, please. In English, in English. Your mom in English, you know? Oh my god. Oh, okay. Oui, oui. Oh my god, frère. Oui, baguette. You have riff. Oui. Vad som en trav, Sebastian, för nu är det ju upp ner. Sebastian försökte nu smita ur polisbilen. Jag kommer att ta en till Elvira då han blir påkörd av en bil. Sluk om. Nej, bra. Ska du ha skjuts tillbaka eller? Börja. Sebastian? Håll koll på han där så att han tar sig till häktet sen då. Rashid, kom. Jag stöttar dig på sjukhuset. Fan, han ska inte hålla på sig där. Nej, bra. Det är bra, kör hårt. Jag lovar.